Hej och välkommen till Minecraft! Det är alltid samma tonlag. Jajamän. Ja, det här heter, vad heter den? Downside Up. Inte en aning vad den heter faktiskt. Downside Up. Och man ska gå på det här, då får man så här levitation. Ja. Så det blir, och man... Ja, det, och landar på rött, då är det kört. Och det, precis, det går ju fortare då, eller? Man... Ja, det var ju inte så svårt. Jag är ganska säker på att jag slog huvudet i den där. Men man, ja, röda. Man kanske kan träffa lite på kanten om vi inte gör något. Ja, det kanske man kan. Oh. Jag vill inte prova, väl? Nej. Och den här har du laddat ner. Det här, vi har den på vår realm. Det här är alltså inte en server. Nej, precis. Och nu har vi klarat två banor. Det känns inte som att den är så lång. Eller svår. Fast det kanske, den kanske blir jättesvår. Det går ju snabbare när man kör dropper. Ja, oja. Fast det var coolt gjort. Ja, det var det. Det var en jättekul idé. Det skulle varit lite mer liksom mer färger eller... Oh, där drog båda, tror jag. Nu fick jag block i... Så här ska man alltså typ... Var det där? Jaha, det var en sån där. Ja. Jag lagade väggen förut. Ah! Oh, Jesus! Aha! Det var en tråd där. Aha! Men... Då får man åka på sidan. Oh, nej, inte upp i där! Nej, nu dog jag också. Aj! Nu dog jag två gånger. Men vart fan? Ja, vi ska skjutas iväg på den här. Ja, var det så? Ah! Ja, när du dör, då dör jag. Okej. Mycket bra karta. Det kanske inte var. Det stod inte att den här bara funkar för typ single player, utan det stod ingenting om det. Så tänkte jag, men det går säkert. Ja. Och sköp! Får hoppa samtidigt. Och nej! Kan man sakta ner när man åker uppåt? Och typ om man duckar? Jag ska prova. Ja, gör det. Nej. Inte direkt. Jag tog två gånger på raken. Får se när du åker upp, får se hur det ser ut. Man får inte ducka, nej. Då kan man inte... Nej, då kommer man inte framåt. Nej, man kan... Och så ska man studsa här. Nej! Ja. Fan. Vi hoppar samtidigt. Ja, det måste vi göra. Ja. Okej. Okay. 1, 2, 3, go! Och så åt andra hållet. Åh, nej! Ah! Sen kommer man upp, man får så jävla fart där uppe så man slår i den andra väggen också. Det gick inget bra när vi åkte samtidigt, för du flög iväg med slimeblocket och jag fastnade med huvudet under den. Ah! Jaha! Sätter ut den där. Nej, får jag inte. Åh, hej! Och sen vända sig om. Kan man komma förbi den där utan att aktivera tråden? Nej, det är tråd över hela skiten, tror jag. Men jag tror man ska göra det, för att den här skjuter iväg till andra sidan väggen. Oh. Nej, det var en vägg där uppe också! Nu kom du förbi där, såg jag. Precis. Det gjorde inte jag. Liksom... Godspeed. Nej, jag fastnar i den bara. Du måste låta dig skjutas iväg bara. Nej, nu rörde jag inte ens knapparna. Okej. Okay. Den vill inte. Prova igen, får se. Ja, du fjongar ju iväg. Ja, precis. Klarar du det nu? Nej, jag gjorde inte det. Nej, nu dog inte jag. Den här kartan är inte konsistent. Ser du? Jag kommer inte iväg. Men trycker du in dig mot väggen? För det ska du inte göra. Nej. Bara liksom låta dig... Jag gör ingenting. Jag rör inte knapparna. Men om du gör det då? Åt vilket håll? Mot väggen? Nej, inte mot väggen. Andra hållet. Andra hållet. Nej. Vad fan då? Den vill bara inte mig. Så måste du klicka på respawn hela tiden. Det har säkert någonting med pingen att göra. Så att det blir liksom lite lagg. Nu... Ja. Testa igen då, får vi se. Ja, och... Kan vi inte fuska förbi den här? Jag kommer till nästa. Jo. Vi har ju game-modet. Kan jag bara... Oh, jäklar vad lång den var! Den var lång, ja. Det skulle man ju... Alltså, det gick från skitlätt till asvår. Den här. Nu är det. Oj. Jag såg du nudda. Ja, Ja, det är som en paj det här. Ja, precis. Som en paj. Den här borde vi kunna köra samtidigt. Pixelpaj! Nej, ska man inte i hörnet! Är det polski paj? Polski pajar också. Fast han heter inte paj, fick jag reda på idag. Vad heter han då? PS. Polski PS. Ja, det var hund på polska. Jaha! Polsk hund heter han. Polski PS. Okej.
polsk hund på polska. Vad heter PewDiePie då? PewDiePies. PewDiePie. PewDiePie. PewDiePies. Oh. Ja, PewDiePie. Ja. Åh, oh, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Förlåt! Jag skulle trycka på knappen och så här bara och missa knappen. Jag tryckte över på väggen. Och först du då, får vi se om du kommer upp. Och så, tar jag efter dig. Jag kommer upp bara för att jag fall... Aj, aj, aj! Det är typ som att man kan fastna med axeln. Ja, exakt. Den... Nu då, nu har jag det. Nu har jag det. Ja, jag har... Nu har jag den! Åh, pojk! Ah, jag kommer! Följer du med nu? Nej. Vad är det som händer då? Om du dör nu då? Ah, nu dör jag! Ja, då dog jag fast i det andra rummet. Ja. Nej, jag kommer tillbaka! Nej! Jo! Jag kom... dit du var kanske då? Ja, det gjorde jag! Med pyttesid! Men vad fan! Vilken dålig karta! Nu är jag sig. Det var ju ingen bra. Aj! Det var coolt! Det var en labyrint här uppe. Man får liksom... Nej, du är ju pajen igen! Vad är det? Jag kommer! Jag ska upp och trycka på knappen igen så den kanske fattar att jag är där borta. Jag tror inte det funkar så. Kanske inte gör. Oh. Nej. Nu då? Ja, det kanske sätter spån i och för sig. När man, ja. Nu ska vi se om den fattar om jag bara åker upp och dör här. Vart är jag nu då? Nu! Okej, nice! Nu funkar det! Se! Oj! Jag tror vi puttar ut varandra. Ja just det, man kan knuffas i det här, ja. Jo, man ska upp i det här hålet och sen är det typ i taket här som en labyrint med grott. Ska man hasa runt i taket då? Jajamän! Aha! Short! Och kan man hoppa över den där tror jag? Hopp! Ja. Åh nej! Gick fort. Nej, jag glömde att man inte skulle vara där. Hopp! Åh, där klarar den. Ska vi se, är det... Nej! Det här var jäkla kärlek. Aj! Asså, när båda måste överleva. Ja. Oh! Uppe. Här kommer jag ju inte förbi. Om jag inte kan snika i hörna här. Jo, det kunde jag. Det kunde, och sen här uppe då vet jag inte vad som är faktiskt. Kan man kolla i F5 kanske? Oh, nej! Nej! Det var stolpe precis vid huvudet där. Stolpe ut. Oh! Nej, F5 var inget trevligt. Det här var ingen bra karta alls. Fast det var spännande. Åh! Jajamän! Nu ska vi se. Kan jag... Och så ser det ut där och sen... Precis, man kikar upp lite där. Jag kikar lite med F5. Ja. Och... Genom och sen åt sidan! Nej! Nej! Det går för fort! Ja, det går jättefort för fort där. Hopp! Nej! Ibland dör jag inte. Och nej, precis. Och ibland gör jag det. Men de gånger jag inte dör, då är jag så här, då har jag inte kommit någonstans. Då typ står jag på backen bara. Nej! Nej! Hur fan svårt det var! Det var inte svårt, du kommer aldrig klara det. Vem gör såna här kartor? Ja, det är de som har riktigt mycket fritid och som är sadomasochister. Ja, det måste de vara. Ja, nu gör jag... Ah! Nej, jäklar! Vi kan ju inte gå in samtidigt. Det gick ju inte. Nu då! Åh, jag klarar den! Yes! Åh, jag tar på knappen! Jag med! Ja, så gjorde du det? Åh, trevligt. Nu var det en till sån här med hörn. Åh! Oj! Vad som är uppe i hörnet. Den där var inte lika illa. Nej. Ska testa. Det vore trevligt om det var det här hörnet eller det här hörnet som man slapp springa bort och sen vända. Designmisstag nummer ett. Ja, det... Oj. Slog du i tag. Det var så här rookie mistake. Nej! Nej, jag missade det. Nej, hur såg det där ut? Det såg riktigt dumt ut. Man springer in i hörnet bara, nej. Var det svårt att se om man tittar uppåt om man har åkt iväg? Ja, jo. Vad nära. Man kan inte åka in typ här och sen ta sig vidare härifrån. Jo. Kan man genom... Det går att åka över hörnet. Nej,
Nu kan det ha varit jag som dog. Ja, du dog inte. Nej, det dog du. När du dör, då står det softest fell out of the world. Tycker jag är kul. När jag dör, ja. Ja. Ja, det står ju på mig också i och för sig. Och nu då, nu då. Nej, nu var det ju sån där slemmis där uppe som inte jag kan. Var det slemmis? Jag har slimeblock som inte funkar på mig. Jaha. Nu kan jag åka upp och titta när du gör det. Här slimmis. Jag borde inte dö. Jag klarade det! Gjorde du det? Åh gud, det känns så härligt. Vad härligt! Åh, det var så... Och det där är makalöst. Oj. Oj. Aj! Vad var det där för ljud? Hans ljud. Ja, det var det. Oh, det här känns mycket lättare. Den här var... Ah, nej, men du tryckte på knappen så ramlade jag ner. Nu har inte jag den effekten längre. Och nu dog jag. Ramlade du ner? Ja, jag förlorade min levitation-effekt när du tryckte på knappen. Jaha! Precis, det var uppe. Om man... Aj! Det här tyckte jag var roligt. Det här skulle Jinxa gilla, för det här är derp. Jaha? Han gillar ju derp. Han är ju derpy. Ja, det är han. Han hade gillat det här. Han skulle kunna ha kört det i 100 år. Uja. Ska vi se, kan man... Man åker längst ut, tänkte jag mig. Eller har du... Vänta nu. Jag tror inte vi är på samma. Klarar du det förra? Ja. I did. Ja, men alltså, klarar du den efter där vi... Ja. Jaha, du. Ja, där ser jag ditt namn inom väggen. Ja, precis. Aj! Det är en sån här slemmis här. Men den här var stor, den här kanske jag kan ta. Du har ju nu jinx, säger du. Gjorde han? Apropå det. Det ser inte jag. Jinx, jag har ju jinx left. Så stor det där. Ja, det är inte lätt det här. Min jinx. Nej, jag kan inte köra på slemblock. Jag undrar om jag stängt av chatten. Det måste jag gjort, för jag såg inte honom. Det gjorde du när vi körde minigames. Ja, jag kanske inte drog på den igen då. Nej. Jag klarar inte den här. Det är slemblock igen här. Jag sitter och vrider på hela huvudet här liksom. Som hela beredalbanestol. Ja, ja, precis. Jag fastnar bara i slimeblocken jämt. Men vaff! Jag hoppar över den här, för jag klarar inte den här slemblock. Åh, jag klarar den där i alla fall. Ska vi se på ditt slemblock här då. Det är jättestort, men jag klarar den inte. Hopp. Stort slemblock och sköp. Alltså, den funkar inte på mig. Ah! Ja, det såg jag när du dog. Så jag tittar på det. Var det graciöst? Ja, oh, det var det. Du blev röd. Oj! Där! Det är ganska nära. Du såg målet där, va? Nej. Jag har ingen koll alls. För det är typ en våning upp. Aha. Efter det där. Typ en våning. Nu dör inte du för att du är i creative. Ja, precis. För då kan jag stå här och titta. Hej, sant. Där, så där som det blev för dig där, så blir det för mig varje gång. Ja. Hur jag än beter mig. Smuttbull! Eller, du ska klara det här. Ja, där såg du målet i alla fall, va? Ja, jag tror det. Ja. Och fjoink! Nej. Fastna i blocket. Var det ingen fjoink där, inte? Nu jävlar ska jag fjoinka! Fjoink! Nej, du. Fastna i. Ja. I slemmisen. Story of my life. Ja, just det, du ser ju mig här, ja. Ja. Jag tänkte att det var ju spectate. Win i game mode 3. Ja, precis. Du skriver en 3 där istället. Så. Nej, vad fan är det här? Om jag är i väggen, då ser jag igenom ganska bra här. Jättesmart idé till en karta, men det är så irriterande. Så svårt. Hur många är det kvar? Jag tror det bara... Det är sista. Ja, det ska vara 10... Taps! Och så kan jag inte klara den heller. Det var ju otur. Ja, jag hoppas över några. Men... Lägg av. Varför du... Ja, där var det våningen innan målet. Åh. Det här klarar du! Ja, jag gör ju det. Om jag... Poink! Hej! Ho! Ha! Hi! Ja! Oh! I made it! Du made den! Thanks for playing Downside Up! Okej! Okay. Vet du vad vi gör? Nej. Ja!
Jag vet vad vi gör. Vet du det? Ja, jag känner det på mig i strupen. Här var det ju banan där. I struphuvudet. Ja, där inne var vi. Så det kom ett, någonting rött som ska komma här, va? Ja. Exakt. Blod. Blodet ska flyta. Blodet ska droppa. Jag såg ett klipp på Facebook. Jaha? Då var det ifrån, nu kommer jag inte ihåg vad filmen heter, han, den här svenska skådisen, han är med i komedi. Han är med i den här filmen där de, Patrik en och en halv heter den. Har du sett den? Ja, man Jonas en, Karlsson. Han med flinten. Ja, Torkel. Ja, just det, han. I knipa. Ja, exakt, när han har tatuerat sig. Jaha. Om det han ska vara jättemanlig och man har tatuerat en dödskalle på armen. Okej. Det här klippet såg jag, det var jättekult när jag gör macho sallad. Ja just det, han ska slå din med armbågen där. Macho sallad. Ja, den kom jag på nu när du sa blodet rinner eller vad du sa. Patrik 1,5, kommer inte ihåg vad den handlar om. De ska adoptera en unge som de tror är 1,5 år, men han är 15. Ja! Just det. Det handlar om. Oj, nu är jag utanför här. Nej, det gör inget. Det kan vara det här. Ja, du har dragit till lina där, ja. Ja, jajamän! Precis som Johannes Brost. Eller jag menar... Det är ju söndag, så att... måste man piggna till lite här innan lördagen. Ja. Jag kör inne i tornen. Ja! Det är ju en annan teknik där. Jag vill ju liksom att allt ska försvinna, för att jag hatar det här så mycket. Utvecklades på sent 90-tal. Vilket? Att man drar inuti tornen. Det är ju en... lite annorlunda, men effektiv. Ja. Effektivt sätt att utföra arbetet på. Nu kom den där äckliga direktören igen. Ja. Cigarrer i hela halsen. Åh, men det är Hans Zoidberg! Han låter sådär. Jag saknar Futurama. Ja, det kanske man skulle börja titta på avsnitt 1. Ja, det är skitbra grejer. Death by Snusnu! Snusnu? Nej, på ön med Amazon-kvinnorna. Det låter som någon liten sån här en rikemans människas, oj, hund. Snusnu? Ja. Åh, lilla Snusnu, har du sprungit bort? Ja, det är sant faktiskt. Så den har fyllt 2 torn, men okej. Okay. Kan man inte bara kopiera, copy-paste? Jag skulle vilja ha ett verktyg som man bara klickar ner i vänstra hörnet och så ploppas det upp så här. Precis. Istället för att skriva exakta koordinater, det är så tråkigt. Ja, det går ju att köra fill, men jag gör det. Ja, det är, gör ju det. Fill. Fill. Minus 36, 64, minus 160 till... Tråkigt om man säger på 10 387. Ja. Då är det mycket tråkigare. Vad långt det var här. Borde ju hålla här. Story of my life. Till den. Till den. Minus 27. Sjöng vi på den nyss? Jag vet inte. Story of my life. Av någon anledning hade jag den i huvudet. Jag har inte en aning om varför. Nej. Förlåt mig! Det var kul det här med Phil. Jaha. Kommer du där? Hej! Är du? Ja, du var där inne. Minus 27, 64. Åh, jävulen! 3. Det hade du Filla, ja. Ja. Fillingar. Doktor Filla, Doktor Frilla, ta den prilla. Doktor Frilla. Med Pernilla. Det är inte Valgren. Aj, men hon snusar, det tror jag. Det tror jag också. Hon ser ut som en snusmörk. Ja, men då, det här räcker. Ja, jag är nästan bort igen den här. Bort igen, dan min. Bort igen, dan min. Jag är snart bort igen, dan min. Sådär! Ja, jag ska fylla sista tornet här. Fel. En liten F1 på det här. Oj, du har fyllt hela tornet där, ja. Yes. Och ett till torn är på väg att fyllas alldeles strax. Lag incoming! Ja, det hoppas jag. Det hoppas jag verkligen. Du kraschar hela servern. Ja, det skulle vi fan göra. Pengarna minus, tillbaka. Ja, 118 minus 63 TNT.
Så där. Där ploppar den upp där, ja. Jag ska rätta till bilden. Där. Så det är någonting. Om du är sådär långt ifrån, då får du inte se alla uppdateringar på... Får man inte det? För nu ser jag alla torn. Aj, vi provar. Jag kör! Kör! Och skepp! Nu ska vi se vad som händer. Mm. Oh. Jo då! Sådär! Åh, fint! Åh, lagg! Nu jäklar laggar du. Det är fint. Jo, det uppdateras fint här. Jajamän. Så här ska det se ut när man är färdig med en karta. Nu ska den här borta då? Nu ska du nog sprängas en hel kvart. Bara för att den inte kan spränga allting samtidigt så tar... Och nu försvann FPSen totalt här. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad det laggar. Det är coolt när det laggar. Nu kommer det. Mera. I början när jag började spela Minecraft så hade jag den här FPSen på fancy. På fancy, ja. Ja, man tog några fast på annars laggar. Jäklar, vad länge det sprängs. F3, ja. Man får inte se, aha, så skulle man inte göra, får man inte se någonting. Nej, det var inte svart, eller inte svart, men det var... Det har alltid varit blått. Det laddar inte in någonting. Ja, fan, det slutar jag aldrig spränga. Nej. Nu, kanske. Jäklar! F3, ja. Nu! Nej, det slutar inte. För mig sprängs det inte. Det sprängs asmycket för mig här. Jaha, nej, för mig är det färdigt. Det är helt tyst nu. Jag flyger längre bort då. Okej, ner på backen och se om det sprängs någonting. Nej. Men då loggar jag ut. Om det går. Disconnect. Ja, men det borde gå. Och så in igen. Det bör funka. Och så in igen, och så in igen. Och så in igen. Vad fint! Åh shit, vad snyggt det blev, marken. Det blev faktiskt ganska coolt, det måste jag säga. Vad mycket, vad långt ner det sprängdes. Ja. Det här gillar jag. Frågan är varför han har gjort en sån här karta som var så tjock i ytan. Det vill säga standard. Man kan ju välja den här Redstoners Paradise, eller vad fan heter den och sånt där. Redstone, bla bla bla. Man väljer ju liksom hur många lager och vilket block det ska vara. Ja, men det är preset. Okej. Okay. Som är bara sandstone. Av någon anledning. Men jag tyckte det var coolt. Mm, jag med. Det hoppas jag att ni också tyckte, så då får ni jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp och kolla in imorgon när det blir lite GTA. Åh! Nej, där! Där som! Ha det bra, hejdå! Hejdå!